En kilometer innan Mångsbornas kontroll. Här finns det en liten lurig passage där man bör ta en liten easy. Den består av en 90-årig sväng som avslutas med en liten bro. Kommer att skyltas upp väl. Respektera skyltarna. Följ dem. Tänk på att hålla det spår. Inte skär in i kurvorna och gena. Om ni gör det här så kommer det här gå jättebra för allihop.